Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Ludvig Svensson och är Life Science-analytiker här. Idag har jag äran att ta med mig Henrik Nittmar som är vd på Coreline. Tack. Välkommen. Tack så mycket. Ni släppte er Q3-rapport här under morgonen. Kan du berätta lite om de huvudsakliga händelserna under kvartalet och även lite finansiellt? Ja, absolut. Det är en mycket bra rapport. Vi har framsteg i båda våra affärsområden, alltså medicin, tekniksidan och transplantationsdelen. Och viktiga framsteg, vi fick ju i det som vi kallar transplantation, det är ju ett läkemedel som heter Renaprin. Där hade vi framsteg med regulatoriska myndigheter. Vi fick godkännande för fas 2-studie i Tyskland och Österrike. Vi hade det sen tidigare i England. Och på medicinteknikssidan så har vi framfört i våra projekt som syns i våra intäkter, som är en stabil nivå på 5,3 miljoner och där vi har balanserat resultat på lite plus på 0,2 miljoner. Så vi är mycket nöjda med. Spännande. Om man kollar på den här, ni presenterar ju en graf i rapporten över försäljning på rullande 12 månader. Just det. Där ser man att det börjar vika av lite nu mot slutet. Vad har du för förklaring till det här? Ja, det viker av. Det är kanske en jäv tolkning. Men det balanserar på en nivå som är ganska hög. Det ligger mellan 25 och 30 miljoner där på den här balanspunkten i rullande 12 om man tittar på den där grafen. Och det är en nivå som är då den intäktsnivån som vi har på den här förkommersiella delen. Vi har ju två huvudkunder som vi har kommunicerat kring. Vi har en tredje som vi har avtal med som vi inte har kommunicerat namnet på. Och de genererar ju intäkter som balanseras mot de kostnader vi har för att utveckla de här kunderna. Och de ligger på den här nivån. Och den nivån kommer inte öka särskilt mycket successivt. Men framförallt blir det en annan nivå när vi kommer in i kommersiell fas. Det vill säga när våra kunder levererar de produkter där vi har vår yta på. Så att vi har en balanspunkt där och det viktigaste för oss, alltså intäkterna kommer att variera mellan olika kvartal, det får vi bara acceptera beroende på vilken fas vi är inne i projekten. Men det viktiga för oss är att vi kan balansera kostnader också för att utveckla dem. Och det är det vi är stolta över att vi lyckas med, att kunna komma tillbaka till en lönsamhetsnivå på medicintekniksidan. Just det. Så man ska inte tolka den här liksom balanserade då, eller sjunkande som att kunderna inte går framåt i sina projekt? Nej, alltså om man tar det specifika kvartalet då här, då omsätter vi 5,3 miljoner jämfört med 7 miljoner förra årets motsvarande kvartal. Vi kan inte uttala oss riktigt om vad våra kunder är i projekten, men man kan ju säga så här, att det är inte nödvändigtvis så att man har en hög intäkt hos Coreline för att våra kunder är i en mindre avancerad fas, utan det är snarare så här att vi kan komma in i en fas där deras behov av våra tjänster, som är tidiga utvecklingstjänster, är större i en tidigare fas, utvecklingsfas. Medan det blir mindre när de kommer till längre, närmare klinik och kommersialisering. Och den intäktsminskning vi ser jämfört med förra kvartalet kan mycket väl vara ett tecken på att vi har kommit in i en mer avancerad fas med någon av kunderna, utan att kunna prata särskilt mycket om det. Just det, ja. Och ni har ju nämnt tidigare att ni för diskussioner med andra spelare potentiellt för CHS. Hur är status här? Kan du nämna någonting? Ja, vi har ju tre så att säga kommunicerade projekt då, varav två är namngivna. Sen så jobbar vi med fem stycken andra och vi kommer kommunicera dem när vi kommer in i riktiga avtal. Så att säga, då kommer vi komma ut med kundnamn och liknande. Vi har hela tiden en kontinuerlig utveckling av marknaden. Vi har fokus på USA framförallt. Vi har en agent där i USA som bearbetar kunder. Jag har varit över några gånger nu under hösten för att jobba tillsammans med honom och eller det bolaget för att diskutera med specifika kunder. Så att vi återkommer när vi har lite mer konkret information. Men vi jobbar på i den riktningen. Ja. Och det är viktigt för oss. Vi har ju kommunicerat en potential på medicintekniksidan på 200 miljoner kronor i nuvarande kontrakt i omsättningspotential. Vi vill ju absolut ta del av den potential och möjlighet som finns i USA på det här området. Och det tror vi säkert kan dubbla eller flera gånger om vi verkligen jobbar på den här. Och vi har börjat det marknadsarbetet. Just det. Och Renaprin, vad är statusen för fas 2-studien här? Och du kanske kan berätta lite om de data som presenterades här nyligen också. Precis. Det var bara att du nämnde det, för du glömde jag introduktionen. Men ja, vi jobbar ju intensivt med att vi har ju godkänt från alla regulatoriska myndigheter för att köra den här studien. Vi ska börja patientrekrytering så snart vi har läkemedlet tillgängligt på de kliniker som vi har tecknat kontakt med och liknande. Och det är 12-15 kliniker i tre länder i Europa, Tyskland, Österrike och England. Och vi jobbar ju nu med att tillverka prövningsläkemedlet och få det ut till klinikerna så fort det är möjligt. Då. Sen ska vi då därefter rekrytera första patienten. Det är en liten process innan vi kommer dit här, men det är det som är målet. Då. Och vi är ju stärkta i det projektet, därför att vi fick ju, som du nämnde då, en uppföljningsdata på fas 1-delarna av den här utvecklingen. Då.
Och det är ett fåtal patienter som man ska inte övertolka det, men vi var ju väldigt glada när vi såg att vi fick en bättre njurfunktion i den renaprenbehandlade gruppen om man tittar på medelvärdet på det vi kallar GFR, alltså filtreringshastigheten över njuren. Så såg vi en skillnad som jag tror att renaprenbehandlade gruppen hade 50 medan den icke-behandlade gruppen parnjurar hade 39. Och den skillnaden är ju väsentligt högre än vad man skulle ha som målbild i vår kliniska studie, fas 2 till exempel, siktar på 10% förbättring. Här pratar vi om 25% förbättring kanske. Mm. Så att om vi skulle kunna replikera det i fas 2-studien, då skulle vi ha en fantastiskt fin produkt. Mm. Så vi är jätteglada för det. Bra. Mm. Tack så mycket för den här uppdateringen, så syns vi vidare. Gör vi. Ha det bra.